15 svenska kolbåtar lyckades nyligen krångla sig igenom isbarriären in till Göteborgs hamn, där de omedelbart började lossa sin efterlängtade last, 60 000 ton kol och koks. Besättningen på isbrytaren 2 hade en 36 timmars oavbruten hård kamp mot elementen, i det här fallet packisen, innan den sista av konvojens många båtar välbehållen låg vid kajen. Östersund har haft en stor skidag med militärmästerskapen och fröseloppet på skidor, vilka båda tävlingar tillsammans lockat omkring 250 deltagare från hela landet. Militärerna åkte med stipulerad packning och i startlistan förekom ett flertal representanter för Stockholmsflottan och flyget. Nummer 75 Wikner I21 och 76 Pettersson I5 startade som favoriter och Pettersson blev som väntat individuell segrare på dagens bästa tid. Ute på banan fångar vi den kände värmlandslöjtnanten Djukström med startnummer 181 som elegant klarar banans mest förediska utförslöpa. Prestationen räckte till en populär seger i officersklassen. Martin Karlsson Malung står på startlinjen och bland publiken vid I5:s kaserner märkes överste von Heine och skidpappan Gösta Olander Vålådalen. Från fröseloppets start ser vi storfavoriterna nummer 6 Martin Karlsson Malung, nummer 11 Martin Matsbo Malung och nummer 13 Alfred Dahlqvist Östersund, även kallad Hårsjökometen. Hårsjö tar det lugnt i början, men ute på banan sätter han full fräs. 18 graders kyla och det kärva föret passar honom precis. Han jagar de framförvarande konkurrenterna, åker om dem och stakar i mål som överlägsen segrare. Tid 1:11:43. I mål ser vi först Martin Karlsson, tätt följd av Hårsjökometen Alfred Dahlqvist. Och efter dem kommer Martin Matsbo som för dagen tydligen inte var i bästa åkumör. Och här kommer en annan känd storrännare, Maurits Brännström från Norsjö, som efter en god åkning belade andra plats i det hårda 16 kilometers loppet över Frösön. 12 ledande svenska pressmän har på inbjudan från det finska utrikesdepartementets pressavdelning under några dagar besökt Finland för att få en liten orientering om läget just nu i vårt västra broderland. Bland annat besöktes Hangö, där man beskådade de återstående resterna av den för alla svenska frivilliga krigsdeltagare så välkända lilla staden vid Finska viken, för en av även svenskar livligt besökt badort. Vår svenske storskrinnare Åke Seifert har varit nere i Davos och lagt sig till med titeln världens bästa allroundåkare. Väl hemma igen putsade han 2 nya rekord, vilket skedde på Zinkens damm i Stockholm. Före loppet fick han besök i omklädningsrummet av skridskoprinsen Bertil och den populära Lundsbergsläraren Kita Bolmstedt. Efter det ena rekordloppet var mästerboxaren Olle Tandberg fram och gratulerade mästerskrinnaren Åke Seifert. Fälttåget i Afrika fordrar ständiga påfyllningar från hemlandet av manskap, materiel och förnödenheter. Här ser vi nu en italiensk konvoj som lyckligen klarat sig över Medelhavet lasta ur i en hamnstad någonstans i norra Afrika, som man väl säger där nere i södern. Det
jättelika sandtagen ute vid kusten i Londons närhet har blivit aktuella i och med kriget. Därifrån tar man nu sanden till de miljoner sandsäckar som ska hjälpa världsstadens invånare att skydda sig själva och sin stad vid bombanfallen. London har haft det ganska lugnt nu en tid, men rätt vad det är så kommer fiendens bombmaskiner igen. Och det är mot kommande påhälsningar man alltjämt febrilt rustar sig. Havet som omger Englands kuster berättar dagligen för oss om sjömännens kamp. Och de stora tragedierna som utspelas där ute griper alltid ett djupt tag om oss. Här kommer nu livräddningsbåten som kallats ut till olycksplatsen med ett fåtal överlevande. Det här är ofta en syn av idag sedd ut efter Englands kuster. Italienarna har här kommit med en ny uppfinning. Blir man händelsevis förälskad och vill man åka tandem med sin käraste så behöver man inte kosta på sig en hel ny tandemcykel. Man behöver bara köpa en kvarts cykel. Ja, så enkelt kan det bli i vår annars så komplicerade värld.